ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะใกล้ถึงไว้แล้วค่ะโอ้ยขอโทษค่ะเป็นหวัดมะนาวลูกหนึ่งเตรียมไว้มะเขือเทศนี่ขนมจีนเครื่องปรุงก็มีเนี่ยค่ะมันปูน้ำตาลน้ำปลามะนาวลูกนะคะพริกกับกระเทียมตำไปแล้วเดี๋ยวเย็นวันมาแล้วค่อยทอดค่อยตำไก่จะสุกแล้วนี่กำลังทอดเนื้ออยู่นะคะของเตรียมพร้อมแล้วนี่ข้าวแพ็คไว้หมดแล้วค่ะพอดีพรุ่งนี้ได้ทำงานด้วยพอดีเลยทำงานนี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาซอยกันว่าหลบเลยมองเฉพาะแบบตักเฉพาะแบบดีมอดเลยเฉลี่ยกันเราเรื่องไรตัวนี้ไม่มีร้านไม่เคยทำเลยเราหอมเนี่ยอันนี้ไม่เคยกินอาหารก็อร่อยอันนี้อยากกินอันนี้
咱们这里有什么呢？没几个。没几个。没几个。没几个。没几个。Och det är sparrig. Men den smakar ju inte mycket. Den är sparrig i dag. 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 Men vad heter det om idag? Det var tyska. Den hade fröt om sig själv. Jo mamma, hon hade en stor buska. Han bara i den här. Du vet, de var ju 2,5 meter höga om de fick växa. Ja. Men vi ska ta dem då när de kommer upp så här. Då ska man ta dem. Man ser sådana färger. Ja. Men det visste inte jag hur de ser ut när de får växa. Det är ju bara de här. Och det är fortfarande. Och det är bra. Det är farligt.
Ja. Ovan den här blir det och sen längst ner. Ja, den bryter man av 2 centimeter bryter man bort. Ja, men det här är ju sån här i glas. Jaha. Då bryter den vara väldigt mjuka. Ja. Jag vet inte varför man tar 2 centimeter längst ner. Den brukar bli trä. Det är sån här färska. Ja. Får inte köra bil. Det är bara smakar av bil. Det är en kolada på restaurangen. Då hade man ju nästan fart. Nu ser jag att jag ger när du är nån. Men nu är det lätt, nu lägger man på sidan av mig alltså. Ja, det är perfekt. Men först kommer det gå, så bara doppa lite ris i. Gör det? Nej, hon blandar själv, så tar hon något pulver i. Mal ihop någonting. Jag behöver säga det. Om de tar mindre kryddor så känner de olika smaker. Nu blir det bara den här kryddsmaken. Det är ingenting, då kan jag äta precis vad som helst. De kan äta kyckling, du kan äta vad som helst. Smaken bara krydda. Ja, förstör vi smaklökarna. Ja. Så det är riktigt, riktigt krydda. Det var här i Sverige. Gå ner oss till hälsa på en som på fallskärmsjärna i Karlsborg. Då var vi in på den här fallskärmsregementet där i Karlsborg. Då hade de en pubrestaurang inom området. Och det var ju då den här fallskärmsjärnan, de skulle äta det. Då stod jag då en köttbit som jag hade fått. Men jag såg att det var väldigt starkt. Ja, ja, men det jag tyckte de var starkt. Men det är riktigt starkt. Ja, ja, det är riktigt god. Och det var så här. Låg en tallrik kött i en fritt. Sen en persika med lite kräm och sånt. Ja, en halv persika med kräm. Och man tog en bit på köttbiten. Och stoppade in. Och tuggade ett par tuggor. Och jag tänkte säga så att kompisar. Det här var ju inte starkt. Man kommer inte långt. Det här var ju inte... Och sen kom det. Och då... Man visste inte vad man skulle ta vägen. Jag tog lite över den. Och det var nästan ännu.
Då får man den där persikan. Och det vet du. Nu på skogen. Och det var en till spark. Den var... Ja visst, den har också leda i marinad här som är tabasco och lite sax. Rena sparken. Det var i gamla stan åt ett antal K och poire. Det är efter att jag ville veta vad det betydde. Men... Det var med antikå med peppar då, peppar. Men det var så att det var peppar. Ja, ja. Jag tycker. Visslar. Ja, han spelar mot Henry Fonda med och skrev. Nej. Det är vad heter det på film? Ja, han har gjort många filmer. Men han gjorde en hel serie. Dead Wish. Just han var det dottern han körde frun. Ja, frun var ju flödad och dottern var inna på sinneskolan. Det där vart ju fem, tror jag, filmer. Jag har dem nu. Men bara fem. Inga är ju perfekt.